Vad krävs för att bygga en egen professionell brandvägg? Det är frågan som jag ställer mig idag. Och jag, jag heter Karl-Emil Nikka och har fått äran att gästspela så här på Bredband2s YouTube-kanal. Här har ni inte sett mig tidigare men ni har däremot kanske hört mig för varje fredagsmorgon spelar jag in Bli säker-podden tillsammans med Tess från Bredband2. Och Det var just efter inspelningen av ett sådant avsnitt som vi satt och diskuterade det här med brandväggar. Bredband2 erbjuder ju brandväggar och brandväggstjänster till företag och organisationer men för privatpersoner som vill ha någonting lite kraftfullare än en vanlig konsumentrouter så är det lite skralt på utbudsfronten. I alla fall för alla som inte har en sån här gammal dator stående i källaren. För vi som har det, vi kan ge vår gamla dator nytt liv i form av en brandvägg tack vare det öppna källkodsprojektet pfSense. I det här avsnittet så ska jag visa hur vi använder pfSense för att omvandla den här gamla datorn som numera inte har prestanda nog att använda som hem eller kontorsdator till en riktigt kraftfull brandvägg. För prestandan som den här tio år gamla datorn erbjuder är definitivt nog för det. Faktum är att den här är kraftfullare än de flesta vanliga konsumentroutrar och när vi har en brandvägg med så stor funktionalitet som pfSense erbjuder. Då kan vi använda den till mycket mycket mer också. Vi kanske vill drifta vår egen VPN server så att vi alltid kan komma åt vårt hemnätverk oavsett var vi befinner oss. Vi vill kanske ja, installera en uh, caching server så att uh, vi inte belastar vårt, uh, vår internetuppkoppling i onödan. Kanske inte så relevant ifall vi har fast uppkoppling men däremot relevant ifall vi har mobiluppkoppling. Det finns många olika användningsområden och med pfSense i grunden så kan vi bygga på med olika moduler utifrån vad det är vi vill uppnå. På Bredband2s webbplats i den länkade artikeln så lägger jag med lite tips på vad man kan göra med en sån här pfSense brandvägg. För att kunna använda den så måste vi först och främst installera pfSense på den och då behöver vi skapa ett installationsmedie. Den här datorn har faktiskt en dvd läsare. Den är så gammal så vi skulle kunna installera pfSense via en dvd skiva. Problemet är att jag kan inte bränna en dvd skiva från den här lite modernare datorn så jag tänkte istället göra en installations USB sticka. Så det första vi ska göra det är att göra ett installationsmedie som vi kan använda för att installera pfSense på den här datorn. Det vi behöver då är först och främst ett verktyg för att bränna installationsmedier till USB-minnen. Och Det verktyget som jag brukar använda det heter Rufus. Så om vi googlar på Rufus då hittar vi det verktyget här. Och I San tv -koks anda har jag redan laddat ner det så vi kan direkt hoppa vidare till nästa sak men annars så laddar du bara ner Rufus 3.10 där. Sen så går vi till adressen pfsense.org download. För här har vi den senaste versionen av pfSense Community Edition. Det är den versionen av pfSense som vi ska använda. Den är gratis att använda för privatpersoner för icke kommersiellt bruk. Här ska vi se vilken image vi vill ladda ner. Vi börjar med att välja vilken arkitektur vi ska ha och vi ska ha den som här kallas AMD 64 och det är trots att vi har en Intel processor i den här datorn. AMD 64 64 bit syftar egentligen bara här på att det är AMD eller Intel processorer som vi vill installera på. Det finns även andra alternativ och det är för att idag så finns det färdiga datorer som man kan köpa som är strömsnålare än en sån här gammal burk och som är fullständigt optimerade för att köra pfSense. Men vi ska köra AMD64 här och vi vill inte ha CD-imagen utan vi vill ha USB-versionen och sedan kan vi välja ifall vi vill ha seriell eller VGA konsol det är för att vi kan göra själva installationen på två olika sätt. Antingen kan vi ansluta en gammal seriell kabel mellan vår dator som vi nu skapar och installerar allting från och vår pfSense server eller så kan vi göra det genom att koppla den här till en bildskärm. Det är det som VGA syftar på här och eftersom jag inte har någon seriell port på den här datorn så tar vi VGA alternativet. Avslutningsvis så väljer vi att vi vill ladda ner den här från eh, Tyskland för det är den närmsta spegeln vi har. Och I sann tv så har jag faktiskt redan laddat ner den också så det jag gör nu är att jag öppnar Rufus som administratör. Sätter i ett tomt USB-minne väljer skiv av bilden här och den ligger där. Och bränner den till USB-minnet. USB-minnet kommer då att förlora all information som det har på sig men det gör inget för jag använder det här minnet bara i det här enda bollet. Jag trycker på OK. Och sen tar det här en liten stund så jag är snart tillbaka igen. Sådär. Då har vi vårt installations USB-minne klart. Medan filerna kopierades över dit passade jag på att öppna upp den här datorn och då insåg jag en sak som vi måste fixa. Jag tänker då inte på den här fruktansvärda kabeldragningen eller mängden damm utan jag tänker på faktumet att vi bara har en nätverksport. En vanlig konsumenthemdator eller kontorsdator har ju vanligtvis bara en nätverksport på sig men för att vi ska kunna använda datorn som en brandvägg då måste vi ha minst två nätverksportar. en som vi kopplar till internet och en som vi kopplar till vår dator. Så det första vi måste göra nu det är att utöka datorn med ett nätverkskort som ger den en port till. Och kollar vi här nere på expansionsportarna på moderkortet så ser vi att vi har båda porttyperna, båda sockeltyperna som normalt sett används för expansionskort, till exempel då nätverkskort. Vi har både den moderna PCI Express socken två stycken sådana och den gamla goda PCI socken Det är lätt att hitta nätverkskort som passar till båda de socklarna för någon hundralapp. Jag hämtade därför det här nätverkskortet som både passar på moderkortet i en PCI Express gånger ett sockel och i chassit. Det följde till och med med två stycken brackets så att det både passar i standardchassin och lågprofilschassin. Vill ni bygga en riktigt snygg slimmad brandvägg då vill ni troligtvis använda lågprofilsnätverkskort istället. När det gäller kompatibiliteten så är det väldigt sällan problem där. FreeBSD som är det underliggande operativsystemet har ett väldigt brett stöd för rådbundna nätverkskort. Så det enda vi behöver göra det är att plocka bort täckplåten som ligger för den socken vi vill använda. Passa in det här nätverkskortet. Sådär. Och snäppa igen så sitter det där. Och när det är gjort så kan vi börja gå igång med själva installationen av pfSense men för att göra det måste jag rigga om här lite så strax tillbaka. I vanliga fall hade jag nu börjat installationen genom att bara koppla ett tangentbord till datorn och ansluta datorn till en skärm. Men eftersom ni troligtvis också vill se vad jag gör så kopplar jag datorn till ett sånt här skärminspelningskort så tar vi och spelar in skärmen samtidigt. Jag ansluter vårt preparerade USB minne och startar datorn. Det som ni ser nu det är alltså bildskärmssignalen från vår pfSense dator även om jag står här och smygkikar på min laptop display. Vi ska, se, vi ska säga F9 för att komma åt botmenyn. Vi vill ju välja att bota från USB minnet istället för att bota från den interna SSD disken. Eh, vi ska se USB-drive tar vi där. F9 var det i det här fallet vi skulle trycka på vilken tangent det varierar från dator till dator. Här får vi lite fin ASCII grafik från pfSense medan vi väntar på att installationsprogrammet ska starta upp. Sådär ja. Vi läser igenom notisen och säger accept. Sen väljer vi att vi vill installera pfSense och att vi kan använda den förvalda tangentuppsättningen. Sen kör vi autoläget Och väljer hårddisken eller ssd disken som redan är markerad och att vi vill använda hela disken. Vi hade kunnat välja att partitionera den också ifall vi vill använda datorn till flera saker men vi ska bara ha den här för pfSense. Är vi säkra på det? Ja det är vi och vi vill ha MBR, Master Boot Record. Hade det här varit en lite nyare dator då hade vi troligtvis valt GPT istället men vi väljer MBR. Det där ser alldeles utmärkt ut som den föreslår, Finish och Commit. Och då börjar filerna kopieras över från vårt USB minne till den interna SSD disken och det kommer troligtvis gå ganska snabbt för att det inte är inte speciellt många filer och det är ett snabbt minne till en hyfsat snabb SSD disk. Vi kommer därför troligtvis inte ens behöva klippa någonting här utan bara möjligtvis spida upp här lite medan den håller på att kopiera. Om inte jag kan underhålla er med sånt här utfyllnadsprat tillräckligt länge. Den står på 88 procent nu så det borde jag väl ändå kunna göra 90 procent Uh, vill vi göra några ytterligare ändringar? Nej, det vill vi inte. Så vi säger No. Reboot. Och rycker ut USB-minnet. Installationen är inte helt färdig än. Vi har några saker kvar att svara på i installationsprogrammet så vi får gå igenom dem men därefter kan vi göra resten av själva konfigurationen från vår webbläsare istället så att vi slipper det här lite tråkiga gränssnittet. Så vill vi konfigurera VLAN nu, alltså virtuella LAN? Nej det vill vi inte. Eh, vad har vi för WAN-interface? WAN eh, det är alltså dit vi kopplar vår, eh, eh, vårt inkommande internet och det är EM0. Jag hade kunnat välja automatiskt där också men för säkerhets skull skriver jag EM0 här. Eh, och... Eh, vad har vi för LAN-interface? Det är RE0 vi har där. Jag hade kunnat välja automatiskt också men igen för säkerhets skull i och med att jag håller på att spela in så skriver jag in det som ska det vara. Vill vi fortsätta? Ja det vill vi. Konfigurerar. och efter den där trudelutten så kan vi se att installationen är färdig. Nu tar vi och riggar om ytterligare en gång här och så avslutar vi med den webbaserade konfigurationen av vår nyinstallerade brandvägg. Då så! Då tar vi och kopplar in oss i vår nya brandvägg. Jag använder en blå kabel för att symbolisera vansidan, alltså internet och kopplar det till porten som jag uttryckligen valde att skulle vara Och sen så använder jag orange kabel här för att symbolisera LAN-sidan så jag kopplar en orange kabel från LAN till min dator. Om du inte får det där till att fungera och valde auto i den tidigare konfigurationen så prova att byta plats på dem så var det säkert det som bråkade för dig. Eh, innan jag ansluter den här så vill jag bara poängtera att om du tycker att det är lite skralt med bara en nätverksport för det lokala nätverket så kan du antingen sätta in fler nätverkskort i din eh, pfSense brandvägg eller välja ett nätverkskort med flera nätverksportar eller helt enkelt koppla en switch till nätverksporten. För i så fall kan du sedan ansluta i det här fallet sju stycken datorer med kabel till ditt lokala nätverk. Och Om du nu ändå är ute efter att skaffa en switch då kanske du ska välja en switch som har stöd för det som kallas Power over Ethernet. För i så fall kan du även strömförsörja accesspunkter via den. Någonting som vi inte har pratat om är ju hur vi får trådlöst nätverk till vårt nya fina lokala nätverk. pfSense har stöd för trådlöst nätverk. Du kan sätta ett trådlöst nätverkskort i din pfSense burk men Dels är stödet för olika trådlösa nätverkskort ganska begränsat framförallt när det kommer till moderna sådana och sen så avråder jag alltid å oh, det starkaste från att använda din brandvägg för att skicka ut trådlöst nätverk. Och Anledningen till det, det är helt enkelt att det största problemet som vi har i wifi sammanhang. Det är dålig täckning som orsakas av att routern inte står på det optimala stället. Om vi vill ha täckning mitt i hemmet då ska routern stå där men vi väljer ofta att inte ställa den där för att vi tycker att routern är ganska ful och en sån här pjäs kommer vi definitivt inte placera mitt i hemmet och därför är det mycket bättre att låta det trådlösa nätverket distribueras av en accesspunkt. Det här är en Enterprise accesspunkt. Det finns konsumentvarianter också men det var den som jag hade här och den kan drivas via Power over Ethernet. Så I så fall kopplar vi både våra datorer och vår accesspunkt till en switch som som stöder Power over Ethernet för då kan den strömförsörja accesspunkten som ansvarar för det trådlösa nätverket. och Det trådlösa nätverket distribueras då från någonstans centralt i hemmet inte inträngt i en garderob. För använder vi den här datorn in i en garderob för att skicka ut det trådlösa nätverket. Då kommer vi bara få bra prestanda inne i garderoben och det vill vi inte. Så nog om det. Vi tar och ansluter vår eh, fina nybyggda pfSense brandvägg till vår dator direkt för jag har inte ström inkopplad i switcharna här och väntar på att vi får anslutning. Standardkonfigurationen för pfSense är att den aktiverar DHCP på LANet. Den tilldelar alltså alla datorer som ansluter till LANet en ip adress och de inställningar som behövs för att kunna komma åt själva servern via webbgränssnittet. Och Det når vi nu genom att hoppa in på 192.168.1.1 vi får information om att anslutningen inte är privat och det är för att vi har inget certifikat för att eh, ansluta till den här eh Eh, datorn. Om det är så att vi har en egen domän då kan vi skaffa ett kostnadsfritt certifikat via Let's Encrypt. Det är ett gratis tillägg som vi kan installera i pfSense om vi vill det. Men standardkonfigurationen är oavsett vad att eh, själva administrationsgränssnittet enbart är åtkomligt från LAN sidan och eftersom jag inte släpper in någon obehörig i mitt nätverk ändå så behöver jag inte fixa det nu. Jag väljer fortsätt till eh, själva konfigurationsgränssnittet snittet och här skriver vi in admin och pfSense med små bokstäver som är standardlösenordet för pfSense. Sign in. Välkommen! Tack så mycket. Sen så ska vi gå igenom den här installationsguiden så vi trycker på nästa. Nästa. Och så får vi välja ett hostname. pfSense det går alldeles utmärkt. Domän, local domain går alldeles utmärkt i det här fallet också. Och så ska vi ha våra DNS servrar. DNS, DNS det är ju det här systemet som fungerar lite som internets telefonbok som översätter automatiskt mellan eh, lättihågkomliga domännamn och svårihågkomliga ip adresser. Det finns massa olika DNS servrar. Jag väljer i det här fallet Cloudflare's DNS servrar som är 1.1.1.1 och sekundär är 1.0.0.1. Sådär. Nästa. Vi väljer vilken tidszon vi befinner oss i och vi är i tidszonen som tillhör Stockholm. Nästa. Hur ska vansidan konfigureras? Ja, här kan vi välja lite olika sätt. Vi väljer DHCP för vår internetoperatör tilldelar oss automatiskt en ip adress. Här kan vi välja att klona och spofa vår MAC-adress ifall vi vill det. alltså Typ personnumret som finns på vårt nätverkskort och det är användbart ifall vi har en internetoperatör som knyter ip-adressen till MAC-adressen. Om vi då har en router som vi använt tidigare, kopplar bort den och vill att internet ska funka med vår nya fina brandvägg här. Då kan det hända att vi antingen måste kontakta operatören för att be dem släppa reservationen eller helt enkelt skriva in den gamla outerns smackadress här så kommer operatören tro att det är samma burk som fortfarande är ansluten. Men det problemet har vi inte. Statisk IP-konfiguration behöver vi inte heller. DHCP Client configuration behöver vi inte. PPPOE använder vi inte och PPTP använder vi inte heller. Här kan vi sedan välja att eh, blockera privata nätverk för att ansluta via WAN, alltså över internet och det har vi ikryssat för det finns ingen anledning till att de skulle göra det. Och vi vill inte heller tillåta några ogiltiga ip adresser att eh, ansluta via WAN. Så allt där ser bra ut. Nästa! Vad vill vi ha för lokal ip adress till det nya nätverket som den här brandväggen konfigurerar åt oss automatiskt nu. Vi kan lägga till fler nätverk i efterhand om vi vill det men det här är själva grundkonfigurationen och den föreslår 192.168.1.1 jag kommer i det här fallet välja att den ska vara på 10.1 istället. Anledningen till det, det är att många av er som kollar på det här kommer troligtvis vilja använda er pfSense server för att också använda den som VPN server och då kan det bli problem ifall man har samma eh, ip adress där och har samma ip adressspann som både det lokala nätverket här jobbar i och för VPN anslutningarna. Så Jag brukar hitta på någonting annat här och ta nu då 192.168. 10.1 och subnätmasken den ska vara 24. Det innebär att vi nu kommer kunna ha ip adresser i det lokala nätverket som spänner från 192.168.10.2 till 192.168.10.254 Nästa. Admin lösenord. Vi ska ha ett sådant också och jag genererar det med min lösenordshanterare. Sådär. Eh, det här vi ska säga användarnamnet är admin Lägg till. Sådär. Och så trycker vi på nästa. Reload. Och så tar den och startar om och under tiden den gör det då ska jag faktiskt fixa en liten sak här. Eller vi ska säga det gick knappt där. Eh, Kontrollera om det finns uppdateringar. Ja, vi tappade anslutningen där i och med att vi bytte ip adress. Det problemet hade vi inte stött på ifall vi inte hade bytt ip adress men nu förhindrade vi förhoppningsvis problem i framtiden. Vi fortsätter konfigurationen genom att gå till vår nya ip adress 192.168.10.1 och loggar in som administratör. Och då möts vi av vår dashboard som ser ut så här. Där ser vi bland annat det som jag tittade efter ifall det fanns någon nyare version av mjukvaran. Det gör det inte men hade det funnits en nyare version då hade det varit lämpligt att installera den. Sen ser vi här att vi just nu inte belastar vår eh, processor speciellt mycket och att vi har gott om minne. Vi ser också att eh, vår brandvägg har fått en eh, publik ip adress och vi har fått en lokal ip adress. Det innebär att vi nu bör kunna besöka till exempel SweClockers. Och mycket riktigt kan vi göra det. Då fungerar allting som det ska och eh, ja, nu är det upp till dig att göra det du vill och om du vill utöka funktionaliteten så som vi pratar om att gick att göra då går du hit till package manager Väljer Available packages och här har du alla de moduler som du kan utöka din pfSense brandvägg med. Du har till exempel Acme här som vi kan använda ifall vi vill skaffa ett certifikat till den för att den ska Ja, inte ha den här inte säker symbolen. Vi har ska se här. Dum, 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 dum. Free radius ifall vi vill sätta upp en egen radius-server för att kunna autentisera de som ansluter trådlöst på andra sätt än via ett delat lösenord. Vi har iPerf ifall vi vill göra prestandamätningar. Du kanske har byggt en 10 gigabit per sekunds brandvägg och då vill du självfallet göra prestandamätningar också för att se att du får ut 10 gigabit per sekund. Det är en simpel 1 gigabit per sekunds brandvägg som jag har byggt här. Men nog om det. Uh, nu är det egentligen klart. Det är Mer än så här behöver vi inte göra. Vi är uppe och rullar. Du hittar en uh, sammanfatta, uh, sammanfattande artikel av det som vi har gjort nu också med lite länkar på breban 2 s webbplats. Gå jättegärna dit och kolla på den och prenumerera också på den här Youtube kanalen för det kommer säkert fler intressanta gästspel här. Jag tackar så mycket för att jag fick gästspela den här dagen och om du har har någon fullt fråga till mig så ställ dem i kommentarsfältet så hoppar jag in och svarar där också. Med det sagt tack så jättemycket för att du har hittat och ja, vi ses kanske snart igen. Om inte annat lyssna på Bli Säker-podden för där hörs vi garanterat varje fredagsmorgon i en podd som gör dig lite säkrare för varje vecka som går.